Jesper Nilsson, produktchef på Skånska Byggvaror och utrymsspecialist. Vad driver dig med utrymmen 2016? Ja, men vi brinner verkligen för det här med utrymmen och vi vill att det ska finnas ett utrymme för alla. Oavsett hustyp man har eller årstid. Och alldeles oavsett hur vädret är? Ja, definitivt. Det får gärna regna, det får solen får skina eller det får snöa. Vi har ett utrymme för alla. Och 2016 laddade vi in många nyheter inom utrymmen. Däribland en drömsk modell som heter Drömma. Vad är det för något? Drömma är ett kärt barn i år som vi har tagit fram tillsammans med en arkitekt. Den har lite annorlunda utformning gentemot det vi har att se annars. Den har en mycket kraftigare stomme och mer framträdande profiler. Det är väldigt stor omsorg i lag på alla detaljer på det här utrymmet för att det ska bli riktigt bra. Och Drömma flörtar med 70-talet. Hur då? Ja, men Drömma är flörtar med 70-talet på så vis att vi tycker att 70-talsvillan är en bortglömd skatt i svenska villabeståndet. Den finns i väldigt stor mängd och i stora villaområden. Och vi tycker att här borde finnas ett utrymme som är snäppet snyggare och passar på det. Och det höjer värdet kanske på den lite bortglömda 70-talsvillan? Ja, men definitivt. Det här är ju en investering för livet och en investering för villan. Och ska också tilläggas, Drömma funkar för även andra årstider än 70-talet? Ja, definitivt. Drömma kommer att finnas i alla vanliga de här årstiderna som vi säljer sommar upp till vinterträdgård. Och den passar också på andra hustyper, men just på 70-talsvillan så kommer den sitta som en spik. Det blir ett spännande utrymsår, eller hur Jesper? Men det blir jättespännande utrymsår. Vi har massvis med nyheter och det här kommer att bli hur bra som helst.